spela på EXO Wire. You need a fix. Hi, I'm Liv from the Guild Wars, and you need a fix. I'm trying to sound lame. Varför fick man inte se ett liveklipp nyss? För att vi är dumma i huvudet och glömde att ge kameran till någon. Vi har nu äntligen kommit på ett sätt att kompensera för att vi glömde spela in spelningen igår. Vi ska göra vocal group versioner av våra låtar. Första delen. Lead of Change. Det är genialiskt faktiskt. Låten kommer fram så mycket mer. Alltså vi hatar vokalgrupper. Fan, det går inte. No. Nej, hörni, nu drar vi. Följ med. Det kommer inte funka.